Men hur vet du att rapparen identifieras som en man? Och hur vet du att eh, sångaren identifierar sig som en kvinna? Hur kan du veta det? Du har ingen aning om det. Och dessutom kan det vara så att du kanske lyssnar på rösten bara. Att han har en mörk röst så därför måste han vara en man. Men ni säger samtidigt att man inte behöver vara en man bara för att man har en mörk röst. Man behöver inte heller vara en kvinna bara för att man har en ljus röst. Man kan vara en kvinna med en mörk röst, man kan också vara en man med en ljus röst. Eller hur? För det är så som ni säger. Ändå sitter det här och påstår att du kan få en låt avgöra vilket, om du är maskulin eller feminin den dagen. Eh, bara för att kanske mannen kan eh, ha mörk röst och så vidare. Men ändå ser ni att det är det här ni tappar mig och jag jag blir så här, jag fattar inte vad är det som händer, men den här jag vill börja med att be om ursäkt för att jag eh, överreagerade. Däremot så lyfter de istället upp feminina män och ger dem extremt mycket sponsrade samarbeten. De talar inför kvinnor, alltså transmän eller transkvinnor då biologiska män ska ut och hålla tal inför kvinnor och berätta för dem hur de ska bli starka i sig själva. Vem är det som har kommit på titeln pappa mamma? Tänk om jag inte vill bli kallad för pappa? Jag har tänkt att jag kanske hade velat kallas för Lord. Första gången jag hörde mina barn säga pappa, det är alltså den känsla som inte går att beskriva. Var en pappa och var en fucking stolt pappa. Det är inte alla som kan bli pappa, så ta den titeln med stolthet. Fan. Hej allihopa! Välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Med mig är det väldigt bra. Jag vet att ett fåtal av er har börjat tröttna lite på dessa videos och kanske väljer att avprenumerera på grund av att ni tycker inte att det är speciellt underhållande, eh, vilket är helt okej. Okay. Eh, om man inte gillar att titta på mina videos så bör man inte prenumerera. Men det finns också väldigt många av er som faktiskt gillar dessa videos och vill att jag lyfter dem mer och pratar mer om dessa ämnen eh, för att det är väldigt viktigt och det är inte så många som pratar om det så därför är det kanske bra att jag lyfter väldigt mycket av denna problematik helt enkelt. Vi ska prata om transideologin idag igen men idag ska vi lägga mest fokus på uttrycket icke-binär, non-binary. Alltså att man identifierar sig som allt annat än man och kvinna. Och Vi kommer även prata väldigt mycket om föräldrarollen och hur man kanske någonstans vad ska man säga? Jag skulle vilja säga ordet järntvättar sina barn eh, i väldigt, väldigt ung ålder och inte bara hur föräldrar eh, pratar med sina barn eh, utan även hur skolor kanske väljer att prata med barnen eh, för att få dem att tänka annorlunda mot vad som egentligen är, vad ska man säga? Naturligt biologi helt enkelt. Det är det vi ska fokusera på i dagens video, men innan vi gör det så vill jag bara påminna alla som följer mig om att Void har kommit ut med en ny plattform som heter voidplay.tv och det här är lite annorlunda för att om man är medlem på Void play så får man alltså ta del av allting som finns på plattformen Voidplay. Där finns väldigt mycket av mina Voidvideos. Det finns väldigt mycket stora kreatörer i Sverige som kanske inte är just TV-profiler utan väldigt mycket Youtubers och influencers som släpper väldigt exklusiva grejer enbart på Voidplay som inte finns någon annanstans. Jag vet att exempelvis Simon var det problemet att släppte en ny dokumentärserie som är skitbra och den finns där. Den är exklusiv på Voidplay. Och är det så att man blir medlem för 59 kronor så får man ta del av allt som finns där. Det är Jocke Jonna, Daniel Norlin, konstiga bloggen, jag finns med där. Ja, det finns hur mycket som helst. Så checka länken i beskrivningen, kolla vad som finns och använder ni koden ANJOVOID23 så får ni alltså första månaden för halva priset. Så istället för 59 kronor så får ni det för 29,50 för en månad. Så det är alltså två cheeseburgare så får ni ta del av. Flera hundratals videos som inte finns att få i någon annanstans helt enkelt. Så checka det länk i beskrivningen om ni inte har något roligt att titta på under kvällarna efter jobbet. Som sagt, jag hoppar rakt in i dagens video och jag tänker att vi ska börja med att reagera på ett nyhetsklipp där de pratar om hur de i skolan i USA försöker lära barnen väldigt mycket om det här med könsidentitet och icke-binär och så vidare. De låter även drag Queens komma till skolan utklädda som demoner och liknande. Så att, ja, jag tänker att vi snackar inte så mycket mer, vi hoppar rakt in och kollar på första klippet helt enkelt. A family can be made up in many different ways. It's called Soji, for sexual orientation and gender identification. A curriculum that teaches public school students across Canada to celebrate the homosexual lifestyle and that gender is fluid. In other words, your gender is not dependent on what parts you were born with, but rather what you feel like. in the moment. There's people that are boys, there's people that are girls. There are people, there are people whose gender might be a little bit of both or might even be neither. Lessons include books about transgender children such as 10,000 Dresses and songs like The Rainbow Song. Gender won't decide the choices we make. Some boys like dressing up, some girls like catching snakes. The Soji curriculum started As jag förstår inte vad det är som får vissa länder, vissa skolor att tänka att det är så otroligt viktigt för barn att veta om att man kan vara massa olika kön. Jag vet inte, samtidigt så känns det som att de pratar om att pojkar kan känna sig som flickor, flickor kan känna sig som pojkar. Och sen sjunger de en sång där gender Bestämmer inte vad jag ska gilla och så vidare. Som att killar kan gilla klänningar och tjejer kan gilla att leka med ormar och grejer. Någonstans känns det så här konstigt för att de lägger in alla pojkar och flickor i olika fack. De använder sig av dessa stereotyper att flickor, bara flickor kan ha klänning. Bara pojkar kan tycka om ormar och så vidare. Och sen någonstans vänder de på det att flickor kan tycka om ormar och pojkar kan tycka om klänningar. Jag blir jätteförvirrad bara av mig själv och lyssnar på mig själv när jag pratar här för att det är så här It's makes no sense. Alltså de, de själva lägger könen i ett fack och sen om, om pojkar och flickor inte passar in i det där facket som de lägger dem i som de själva vill få bort på något sätt, att man inte ska hamna i ett fack då försöker de övertyga barnen om att de är födda i fel kropp. Att det är liksom att de, att de är trans eller att de liksom... Att de lever med könsdysfori på något sätt. Och Det här är ett väldigt underligt sätt, tycker jag, att, att utbilda om det här ämnet överhuvudtaget. Och jag menar, jag är uppväxt... Jag är 33 år och jag är född 1990. Och jag gick, när jag gick i skolan i den här åldern så var väl ungefär 95-96, där någonstans. Då var jag 5-6 år. Ingen förklarar för mig överhuvudtaget om det här med att det finns tusen olika kön och så vidare. Och samtidigt försöker de få låt som att men det här är bara för att barnen ska förstå att det finns något som är gay. Att det finns något som är.. Det lärde jag mig ändå. Det var inte så att jag behövde lära mig om det här eller sjunga låtar eller läsa böcker om LGBTQ+. För att förstå att vissa killar kunde tycka om killar och vissa tjejer kunde tycka om tjejer. Det är, så här, det är sånt man lär sig ganska snabbt när man växer upp. Det är ingenting man behöver F lägga så mycket fokus i skolan, tycker jag i alla fall. Uh, sen finns det kanske många som inte håller med mig, men ja, uh, vi tittar vidare det får ni se. ...in British Columbia in 2016 And is quickly spreading throughout Canada I just thought, who decided that this was okay To teach our children Author and inspirational speaker Laura Lynn Tyler Thompson is a leading voice against the Soji curriculum. sogi we are seeing the results of that now Because some kids are reacting very emotionally And saying, you know, and they're in fear Will I be... You know, will I suddenly struggle with feeling like a different gender inside of my body? No. Carrie Simpson of culture. Precis, det, det man gör är att om det, det finns ett få, få, fåtal barn möjligtvis som känner sig förvirrade i sin, sitt kön typ. Uh, och det kanske inte är femåringar direkt, men ja, uh, om det finns en femåring som känner sig. Uh, ja, jag gillar bilar exempelvis. Uh, så det känns det som att det är de vuxna som printar in i deras hjärna att då skulle det vara så att de kanske är i fel kropp och så vidare. Istället för att förklara att ja ah, men tjejer kan också gilla bilar. Pojkar kan också gilla klänningar. Det är inget konstigt med det här. Istället för att intala dem det så försöker de intala dem att de är födda i fel kön. Vilket jag är liksom säger Det är är så pass mycket emot. Hur man liksom.. Eller, eller typ så ah, du kanske inte är något av dessa kön. Det man gör är att istället för att låta en väldigt, väldigt, väldigt liten procent kanske känner sig lite förvirrad. Så försöker man förvirra alla barn istället. Så istället för att försöka förklara för den nära 0,4% som är förvirrad. Att, att det inte är något farligt med att känna, lite, känna sig lite annorlunda än alla andra. Så ska man alltså få resterande 99,6% att också bli förvirrade för vilket kön de tillhör, eller om de är en pojke eller om de är en flicka. Det, det är liksom, det där med att det spårar ur när man i sån ung ålder försöker mata in det här i barnens hjärnor. Och jag tror det finns en dold agenda till varför man vill göra det här också. Guard, another leading opponent, calls the curriculum nothing short

Självständiga kvinnor, starka kvinnor som klarar sig själva, som kan supporta sig själva och sina barn och så vidare. Det är någonting som ska prisas till skyarna. Men är man en maskulin man som försörjer sin familj, beskyddar familjen, beskyddar sin tjej eller sin fru eller sin partner och beskyddar sina barn och visar att jag är stark och skulle det vara så att den kommer en fara så är mannen kapabel till att försvara sin familj med våld om det behövs. Det kallas toxic masculinity istället. Så det liksom är liksom någonting som trycks ner och säger att nej, en man som är maskulin, det är toxic. Däremot så lyfter de istället upp feminina män och ger dem extremt mycket sponsrade samarbeten. De talar inför kvinnor, alltså transmän eller transkvinnor då, biologiska män ska ut och hålla tal inför kvinnor och berätta för dem hur de ska bli starka i sig själva. Det finns en transkvinna som heter Dylan Mulvaney som tar 400 000 kronor per föreläsning. Och den föreläsningen handlar om alltså, woman empowerment. Alltså att för kvinnor att bli mer i power. En biologisk man ska förklara det för kvinnor. Och detta lyfts upp till skyarna. En, en man som är väldigt feminin och förklarar för kvinnor hur de ska vara lyfts upp till skyarna. It makes no fucking sense. Vad är, det man, vad är det man försöker åstadkomma? Försöker man bara byta plats på könen? Eller vad är det? Eller, eller vill man bara att det ska vara mer accepterat? Vad är det man vill åstadkomma med detta? Undrar jag. ...a Transsexual and supporter claims about acceptance, not indoctrination. The idea is to teach kids that there are gay kids and there are trans kids and there are trans parents and gay parents in finns society and, the, and everybody is wanted and desired. After all, that's what our human rights code says and it's the role of the schools to teach the... Teach the of our laws, right? Det hon säger är att man vill lära barn att det finns homosexuella, det finns transpersoner. Det här får man lära sig ändå. Det här gjorde de inte i min skola när jag var liten och jag förstår mig på att det finns sådana människor ändå. Jag förstår att det finns folk med könsdysfori. Jag förstår att det finns killar som gillar killar och tjejer som gillar tjejer och så finns det de som gillar båda könen. Det har jag förstått ändå utan att behöva mata in det här Extreme point extreme for born, Lord born for born. Snella disagrees, saying she sees Soji's real goal as altering our culture from a heteronormative society into one where anything goes, no boundaries, no values, no morals. Um, it's a hedonistic uh, cult, basically, what they're implying. Another blaring example drag queen story time. It's happening in Canada and America, where some public schools and libraries invite drag queens, some dress like. Det är bara att titta på det här. Är det sånt här man ska bjuda in till förskolor framför barn? Drag queens i all ära och att man vill visa att man kan vara annorlunda och bla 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 eller att man kan vara en gubbe inklänning. Visst. Men den här personen är utklädd till en fucking demon. Det här ser ut att vara någonting... Ja, jag ska inte, jag ska inte ens säga det, folk kommer att bli fett upprörda. Men nej, det ser inte ut att vara... Jag vet ärligt talat inte alltså snälla, ska jag ens behöva säga någonting? Titta på det här, vad är det här för någonting? Det ser ut att vara direkt taget ur en skräckfilm typ. Alltså det känns som att, är det här halloween eller är det dragqueens läser Jag vill inte vara okänslig men snälla rara den här dragqueenen. Den här mannen är utklädd till någon form av kvinnlig demon med fem horn på huvudet. Barnböcker. okay. torn demons to read to young children and it's a social deconstructionist agenda they're using children little five-year-olds to accomplish this and parents are waking up and saying no when asked about parents rights oj says well actually in canada parents rights are limited and children... yeah. Där har vi det. I Kanada säger han att föräldrars eh, rättigheter är limiterade, alltså att de är begränsade. So right be Okej, okay, så barns rättigheter går över föräldrars rättigheter och barn kan bli tagna från sina föräldrar om föräldrarna behave badly. Och då menar de behave badly skulle då var att man talar om för barnet att det finns man och kvinna. Det skulle alltså kunna vara behave badly för de här personerna. Att inte lyfta upp att det finns tusen olika kön kan vara att bete sig illa mot sitt barn och då kan man få barnen tagna ifrån sig. Frågan är så här. är det föräldrarnas barn? Eller är det statens barn? Vems barn är det? Så en mamma som har varit gravid i, i nio månader klämmer ut en unge i extrem smärta och äntligen få hålla den mot sitt bröst. Och Sen så ska man mata ungen genom att amma eller ge den en flaska. Man tar hand om barnet, ser till att barnet har ett hem, en, en trygg tillvaro, en, en skön säng att sova i. Man, man, man tar verkligen hand om det här barnet. Sen växte den upp och kommer till förskolan där andra vuxna människor berättar för barnet att det finns en miljard olika kön och du kan känna det precis som vad du vill och du behöver inte känna som något av det heller. Du kan känna dig som absolut ingenting, en icke -ic existerande varelse. Om du då kommer hem och har blivit inlurad de här sakerna av dina fröknar och sen säger dina föräldrar att men inte riktigt så. Det är inte riktigt så det är utan du är fortfarande en pojke eller en flicka och jag menar, det finns ju pojke och det finns flicka. Allt det andra är ju en känsla, men det är liksom inte biologi. Det är liksom inte sant. Det är ingenting som egentligen existerar. Då kan de ta dina barn ifrån dig för att de tycker att du behandlar ditt barn illa. Jajamensan, där är vi. Nu kör vi. Canada is known as one of the most gay-friendly countries in the world with many of their largest cities featuring their own gay villages like här in Vancouver, which has literally rolled out the Rainbow Road. Most gays, like Village resident Dave Davy DeCarlo, support Soji and limiting parental rights. The change that we have to see is sometimes the parents, and the kids are doing actually really okay. En person som är gay at, uh... det man ska göra egentligen. Det problem, ö, ofta är problemet föräldrarna. Det är inte skolan som är problemet. Det är inte indoktrineringen som är problemet eller hjärntvättningen som är problemet. Utan det är föräldrarna som är enligt mig helt normala i huvudet och tänker logiskt och fortfarande tror på någonting som kallas biologi. Det är alltså de föräldrarna som är problemet. Om vi ska lyssna på den här personen. Och frågan är hur långt kommer det här gå innan någon säger ifrån? Det är det som är frågan. Väldigt skrämmande grejer. Långtida pastor Kevin Kavanaugh i Vancouver säger att det här är mycket allvarligare än vad de flesta kanadensiska kristna inser. Vårt problem är inte lärare, utbildare, administratörer. Det här är en kamp i himlen. Han säger att Satan är going after efter deras mest sårbara, barnen. And the little little girl came home in tears because the teacher had told her, since she was playing with some toys in the class that were deemed to be masculine in nature, that she was likely a boy in a girl's body. The mother went to the school the very next day, and instead of having any sort of tolerance or support or understanding, she was actually called names. She was told that she was a homophobe, that she was a bigot. With that in mind, Tyler. So there are we are then that level, so En lärare säger till en flicka att hon trodde är född i fel kropp för att hon gillar att leka med pojkleksaker. Eh, barnet kommer hem gråtande och säger att jag känner mig... Jag vill inte vara en pojke, jag är en flicka. Föräldrarna går till skolan och pratar med lärarna och säger att det här är inte okej. Okay, det är inte acceptabelt att ni sitter och säger till mitt barn att hon är i fel kropp för att hon gillar vissa typer av leksaker. Och då är det återigen föräldern som är problemet och föräldern är en homofob och en bigget och så vidare. Eh, skolan har alltså inte gjort någonting fel som sitter och talar om för barn vad de ska känna sig som för kön så att de till och med får barnen att komma hem gråtandes. Det är föräldrarna som är homofober. Där har vi det. Thompson, Simpson och Pastor Kevin are The pro gay backlash has been firce. And the hatred and the anger and the bullying that came against us, even though we said we love you, we don't, uh, we don't take from you the opportunity and the freedom to live as you choose. We love you, but we do not agree with you. Pester Kevin believes. Och det är så det brukar se ut. Den grupp som vill framstå som mest accepterande i alltså accepterande i hela världen är den minst accepterande med tanke på att de har sin åsikt. Inte baserat på fakta överhuvudtaget, men de har en åsikt och en känsla. och man, Om man inte håller med om deras åsikt eller håller med om den känslan som de har som de vill att man alla måste bara lyssna på då är det de som är hotfulla, hatfulla och så vidare. Så att någonstans känns det så här: var det en accepterad grupp eller är det så att man bara vill, att, man vill bara dominera och man vill bara att man ska göra precis som ni säger? Um, och problemet är så att jag förstår att folk är oroliga rädda för att säga ifrån på grund av att det är en så pass hatisk grupp om jag ska vara helt ärlig. Om ni kollar på exempelvis, det finns två dokumentärer nu på SVT som har äntligen börjar lyfta det här. Det finns en som heter Transbarn Uppdrag granskning och sen finns det en dokumentär i tre delar som heter Transkriget. Många har skrivit till mig att de vill att jag ska titta på den, jag har redan sett den. Om man kollar dessa dokumentärer så är det väldigt mycket människor inom vården, speciellt folk som har varit med inom transvården och startat upp vissa transkliniker och så vidare, eh, som uttrycker väldigt stor oro för att det finns ingen liksom, ingen, inga liksom bevis för att den här transvården för barn ska hjälpa på något sätt. Eh, utan tvärtom så är det som så att de skapar sina egna eh, patienter genom att ge hormonblocker till barn med tanke på att det finns studier som visar på att, vissa studier visar på att 80% av de barn som upplever könsdysfori det enda botemedlet är att gå igenom en pubertet. Och vissa andra studier, det här är enligt SVT's dokumentär, vissa andra studier visar på att upp till 100% av de som har upplevt könsdysfori blir fria från det efter puberteten. Så att det enda riktiga botemedlet mot könsdysfori enligt, enligt forskning och studier är att gå igenom sin pubertet. Och då vill de alltså stoppa barn från att gå igenom puberteten, vilket i det långa loppet kommer att göra så att de skapar sina egna patienter. Att, att gå igenom en transition, en kostnad på det är ungefär 1,8 miljoner dollar om, om man kollar på vad, vad de tjänar för varje person som känner att de vill göra en, ett könsbyte eller en könskorrigering eller vad man vill kalla det. Så det finns väldigt mycket pengar i den här branschen också. Men det jag vill komma fram till, återigen nu bablar jag iväg. De som faktiskt yttrar sin oro i dessa dokumentärer har alla valt att vara anonyma. De vill bli blurrade och inte komma ut med sina riktiga namn och så vidare. Och det är också vissa Eh, transpersoner, det finns en transkvinna som själv tyckte att det här var eh, någonting som gjorde henne förbannad. Att hon insåg att folk som vet mycket om det här vågar inte säga någonting. Och de vågar inte gå ut med sitt riktiga namn och sin identitet för att de vet att den här gruppen av människor som säger sig vara så accepterande är de som verkligen inte är det och kan faktiskt utsätta människor för fara bara för att de yttrar sig om sin oro. Vilket är ett fucked vem är det som är oppressed egentligen om vi kommer till den nivån att man inte ens kan yttra sin oro som läkare? När det kommer till transvården? Vi kollar vidare. Canadian Christians are in a second Chronicles 20 moment. The word was this, this battle is not yours, Jehoshaphat. This battle is the lords. And the church is beginning to prepare for what it takes to fight for our kids. Jag vill ändå säga det att samtidigt som jag inte tycker att man ska trycka i barn denna transideologi så tycker jag heller inte att motståndarna i det här fallet då användelse av kyrkan eller troende och, och gud och så vidare. Eh, för att jag tycker inte man ska mata in barn sånt heller. Jag tycker att, att barn ska få vara barn, de ska få växa upp och hitta sin egen väg i livet. Eh, och man behöver inte mata in dem om Gud och religion och tro och hit och dit. Att ja, det här är fel på grund av vår religion eller för vår tro eller Gud tycker det här är fel och så vidare. För det är också någonting som jag an anser kan vara väldigt skadligt för de personer som faktiskt på riktigt, utan att ha blivit inmatade i någonting, lever med könsdysfori eller kanske är homosexuell och så vidare, eller bisexuell. Dessa människor behöver inte höra att det här är fel och Gud tycker inte om den och den och det här är inte naturligt inför Gud och så vidare. Det där är också för mig hjärntvättning och det är ingenting jag tycker är okej okay heller. Så att låt barn vara barn i alla aspekter. Både när det kommer till den sidan som försöker mata in att det finns tusen olika kön men också de personerna i det här klippet som faktiskt pratar om att det här är, vi, kyrkan kommer gå emot det här och det här är fel inför Gud och så vidare. Sånt är inte jag okej okay med heller. Men vi ska gå vidare och prata om lite mer folk som har en föräldraroll där jag kan tycka att de kanske bör vara försiktiga med hur man pratar med sina barn. För att om det är så att de tycker att man kan ta barnen ifrån föräldrar som talar om för barnen att det finns två kön, att man är pojke eller flicka, man eller kvinna. Då tycker jag heller inte att man ska sitta och mata in barn att det finns tusen olika kön och att fråga barnet som inte ens kan prata vad den identifierar sig som. Och vi har även folk som själva inte vill bli kallade mamma och pappa och så vidare. Um, vilket är så jättekonstigt för mig. Jag vet inte riktigt varför det skulle vara ett stort problem om man väljer att ha barn. Uh, men vi har ju exempelvis en, en av våra kära influencers, Youtubers, Ben Mitkus som kom ut på TikTok och gjorde en liten grej av det här. Jag, jag vill nästan inte tro att han är seriös. Men det är ju trots allt Ben Mitkus vi pratar om här så att man vet aldrig om han är seriös eller om han trollar och driver. You never know. Men jag tycker att det kan vara ändå värt att lyfta det här för att han har en stor plattform och eftersom att han inte säger att han driver så kanske det är väldigt många som tar efter och eh, ja, då kan det ju spåra hur långt som helst. Jag att vi ska kolla först på vad Ben Mitkus säger och sen ska vi kolla på lite andra klipp med andra föräldrar som tycker det är jobbigt att vara en mamma eller en pappa och hur de försöker övertyga sina barn om att de kan vara precis vad de vill. Vem är det som har kommit på titeln pappa mamma? Tänk om jag inte vill bli kallad för pappa? Alltså, alla heter ju pappa, mamma, varenda en. Kallar ju, alltså, det är det man blir som förälder. Jag har tänkt att jag kanske hade velat kallas för Lord. Lord eller något så häftigt. Så om ni har några bra tips på vad man kan bli kallad för istället för pappa, kommentera. Ben vill alltså ha tips på vad han kan se åt sitt barn att kalla honom istället för hans namn som är Ben eller kalla honom för pappa. Han vill bli kallad för lord, eller någonting coolt. Ska... Jag menar, fan. Alltså tänk så här. Om man har ett barn som man då tvingar på att kalla sin pappa, eller sin förälder, eller sin mamma för typ master, eller mästare, eller... Eh, chefen, eller alltså... Förstår ni? Jag menar något så här. Som blir liksom så här att, att som för att visa barnet typ att jag är över dig på något sätt. Eh, på ett mindre smickrande sätt om du förstår vad jag menar. För att som mamma och pappa självklart så är man den som bestämmer i hushållet. Men behöver man ha en mer liksom robust titel på, på sig själv i sitt hem framför sina barn. Eh, och alla andra kallar Ben för Ben. Eh, hans fru eller hans tjej kanske kallar honom för älskling. Men barnet då ska man mata in i huvudet att de ska kalla honom för någonting annat än vad alla andra kallar. Och att bli kallad pappa tycker jag... Första gången jag hörde mina barn säga pappa det är alltså den känsla som inte går att beskriva. Jag tror de flesta som är pappor känner igen vad jag pratar om. Och hur kan man vilja ta bort det överhuvudtaget? Hur kan man vilja ta bort att bli kallad för pappa av sina barn? Det för mig är helt... Jag förstår inte. Ska jag säga åt mina barn att från och med nu måste ni börja kalla mig för kungen? Det makes no fucking sense i mitt huvud. Uh, och jag hoppas någonstans att han driver, men jag är inte säker på om man gör det. Om man kollar man kommentarsfältet så var det många som kom med förslag som typ så här. Ber dem kalla dig för mästaren, kungen, presidenten och så vidare. Varför måste det vara någonting liksom så här, något bestämmande, någon bestämmande titel typ som att Ja, ah, ni förstår vad jag menar. Um, pappa för mig är ett, liksom, det är ett tryggt ord. Det är ett beskyddande ord och inte bara ett typ så här att jag bestämmer över dig. För att en pappa bestämmer över sina barn, men det gör han enbart för att skydda sina barn. Inte för att barnen ska se upp till dig som någon jävla liksom, konung. Eller som någon jävla typ som att du är över barnet på något sätt. Utan en pappa bestämmer för att skydda sina barn. Inte bara för att bestämma. Man är ingen kung eller en lord eller en president eller en mästare eller någonting bara för att man liksom. Det är för mig fucked up. Helt ärligt. Jag hoppas verkligen Ben att du driver. Jag hoppas verkligen det. Jag, vill... jag har inget emot Ben överhuvudtaget. Jag gillar Ben. Jag tycker Ben är astrevlig, härlig person. Men någonstans känns det som att han bara vill vara speciell på sitt sätt. Och jag vet inte riktigt varför Uh, han behöver vara det. Jag vet inte riktigt vad han saknar, helt ärligt. Vi behöver inte gå in på det, men ben, var en pappa bara. Fokusera på att vara en pappa. Och att man kallar sin pappa för pappa är för att pappa är en titel man får om man är en man som har ett barn. Um, det är inte så att man kallas pappa, För det är inte så att alla heter pappa. Alltså, det här jag menar, för vi hamnar lite på samma nivå när det kommer till non-binary. Alltså alla män kallas män. Vad tråkigt. Kan inte ni kalla mig för delfin istället? För det är lite mer speciellt. Inte för att man känner sig som en delfin, utan för att man tycker att ordet man är tråkigt. Det är det som är grejen. Det är så har spårat. Det är inte så att alla icke-binära människor känner sig icke-binära. De tycker bara att det är lite mer speciellt att vara något annat än alla andra. Och det är där som jag menar, det är där någonstans det spårar. Var en pappa och var en fucking stolt pappa. I just took my kids to the dentist and I'm sitting there filling out all the paperwork, which for all my kids, it's a lot. And on the relationship to patient, I'm putting parent for each and every one. And after I'm done, I give a huge stack like this thick, I'm not even kidding because I have a lot of kids, papers to the assistant. And they're looking through it and then say, Well, can you just write mom on the paper? And I said, I'm non-binary, I don't use mom, I'm a parent. That's what I call myself. She literally rolled her eyes at me. What is this world that we live in? Why is this so complicated? I, I hate it here. The goal. It's only ridiculous because you are ridiculous. I love that that woman rolled her eyes and walked away, as she should. I really wanna know what your children call you. Do they call you parent? Parent, come here. It's freaking weird. Somebody said why is it so complicated? Because you make it complicated! Dang that. She just rolled her eyes and walked off. I would too. Yes, based. Absolutely. Precis, det är det här jag pratar om också. Så, så, samma sak här. Ska, ska Ben då exempelvis fylla i papper och, och, och inte skriva att han är en pappa utan att han är en lord? Varför ska allt vara så komplicerat säger dessa personer? Som att det är vi som har bett om att det ska vara så fucking komplicerat. Det var väldigt, väldigt enkelt tills dessa människor försökte göra det extremt komplicerat för allt och alla. Så då kan ju alla fylla i papper med vilken fucking titel som helst och säga mitt barn kallar mig för Gud. Så jag fyller i dessa papper att min roll i familjen är Gud. Punkt slut. Är, är, ska det gå så jävla fucking långt? Och så säger de att vi inte är accepterande eller att vi ska krångla till det. Hey Riley. Uh. Mommy has a question for you. So here's the question Are you ready? Are you ready, really? Riley? Are you a boy or a girl? <laughs> hmm. Are you a girl or a boy? Yeah. Yes. <laughs> what is Riley? Yeah. What are you? Yeah. Yeah? yeah. Are you bowls? both? Both. Both? Okay, that's fine. You can be both if you want to. Oh my god. Och det här jag menar, alltså barnet är inte ens gammal nog att yttra sig. Vad de skulle känna sig som. Och då sitter de och försöker mata fram och typ så här. Hörde jag, hörde jag, hörde jag both? Hörde jag, hörde jag båda? Eller vad sa du pojke? Flicka? Som att föräldern hoppas på att den ska säga någonting annat än vad den egentligen är. Varför? Varför är det så viktigt att barnet är något annat än vad det föddes till? För det här är inte barnets problem, det här är föräldrarnas problem. Barnen har inga problem, föräldrarna har ett fucking problem. Och de för över det här problemet på sina barn. Är det att du, fick du fel barn? Fick, var, är det du som tyckte att barnet föddes i fel kön? Hade du hoppats på ett annat kön på ditt barn? Och, eller, eller hade du hoppats på att ditt barn skulle vara intersex? Eller vad hade du hoppats på? För nu fick du ett barn som har ett kön som läkaren då har... Genom att kolla på barnet så ser de vilket kön den tillhör. Och sen så försöker du mata in i barnet såhär, vad är det för något? Vad är det för något? Är det en pojke eller flicka? Är det en pojke eller flicka eller båda? Båda? så, har du, så har du båda? Okej, okay, båda. Det är okej okay att vara båda. Och helt plötsligt så ska du gå runt och säga till alla andra att, nah, mitt barn är icke-binär. Hazel Uh, Hazel decided that they were non-binary when they were about four. They had been exploring uh, gender uh, before that, you know, mm. it trying on different pronouns, experimenting with different names. Uh, but they picked they them pronouns and chose the name Hazel when they you were. See, four Ari, years with, old. with the greatest of respect, uh, I have a seven-year-old daughter. Right, when she was four mm. years old, her main decision of the day was whether to watch Peppa Pig or Frozen. She had not a clue. Mm -hmm. What about gender identity or non-binary or any of this stuff? Um, and I put it to you that this wasn't Hazel's idea, was it? This was your idea. You decided that Hazel had gender issues that she needed to address, and you persuaded your daughter that she was no longer to be a girl, didn't she? It's not better than that. what but it's as correct as it can be. Jag vet inte hur det är med er, men jag har två döttrar som är fem, snart sex. Jag har en systerdotter som faktiskt är fyra år, blev fyra år precis bara för några dagar sedan. Och jag pratade med min syster igår och vi pratade om det här med en fyraåring som ska säga att de identifierar sig som någonting annat kön. Och hon blev livrädd och tänkte såhär, vad fan är det här? Alltså hon blir såhär, vart är världen på väg? Hennes fyraåriga dotter har ingen aning om någonting som har med det här att göra. Hon vill, alltså hon har ingen aning. Blekaste aning om vad könsidentitet är för någonting. Hon bara är, hon bara lever, leker, busar. Vill hon ha en en Barbie docka så får hon en. Vill hon vill hon ha en bil så får hon en. Min syster är extremt, det, alltså när det kommer till så här leksaker och whatever. De får bestämma vad de vill. Det spelar ingen roll. Hon, hon pekar aldrig höger eller vänster utan de får Ta precis vad de vill, önska sig precis vad de vill. Och de har ingen aning om att det finns pojkleksaker eller flickleksaker. Det är leksaker, punkt. No. None of us identifier art supplies. Um, I know you're confused by Pastels pronouns, so I'll explain. Pastel uses they-them pronouns as well as a neo-pronoun set that goes paint, paints, paint self. Paint, paints, paint self. Okay? Pastel uses these pronouns because they feel like they reflect paint's personality Stopp! Vänta lite nu. Okay. Pastel uses paint new pronouns because they like the vibes. Och så säger den här personen att hon använder sitt, sitt pronomen är alltså Paint, paints, paint self. Och varför de vill ha det är för att det matchar hennes personlighet. Kan hon förklara för mig i kommentarerna, hur är en paint personlighet? Är det någon som någonsin har sett något form av personligt drag i färg någon gång? Det står en burk med färg, du tittar på den och tänker att... Jag skulle få en känsla att den där burken har den här personligheten. Hur fuck har man en paint personlighet? Vad innebär det ens? Och så tycker de att det är konstigt att man blir förvirrad. And their interests, and they like being referred to is that because it feels like a reflection of paint self. A reflection of paint self. That does not mean that pastel identifies as actual paint. No shit, Sherlock. Jag tror faktiskt att du identifierade dig som en fucking målarburk, helt ärligt talat. För att man kan ju tänka sig att du har samma IQ som en målarburk visserligen. Och du försöker inte vara nedvärderad på något sätt, men jo, jo, eller jo, det försöker jag ändå vara. Uh, med all rätt dessutom. Men jag menar så här, jag förstår att hon säger då typ att jag föredrar att bli kallad Paint, Paint, Paint self. Och det kan man ju föredra, men någonstans känner jag så här att det får stanna där. För skulle det börja bli så att det blir tvång på att kalla någon för Paint, Paint, Paint self och om man inte gör det så skulle man begå ett brott då får man ju undra sig vart fan världen är på väg någonstans. Samma sak om det är så att man har ett barn som i det första klippet vi kollar på. Om jag har ett barn som växer upp och säger jag vill bli kallad för paint, paints, paint self när du pratar om mig. Om jag inte gör det så kan jag alltså få mina barn tagna ifrån mig. För det är där någonstans de försöker få världen att hamna att det kan vara så att föräldrarna kan vara de som är skadliga mot barnet för att de inte kallar dem för paint paint paint, self för att de har den personligheten. Och hur fan nu man har en paint personlighet, det vet jag inte. Men tydligen kan man ha det och om man inte kallar sitt barn för det som de vill bli kallade som, då misshandlar man psykiskt, misshandlar man sitt barn. It just means that they like when that pronoun is used to refer to them. Um, is anyone else just a little bit more than just a bit confused? By all of this paint mm. self. Ja, jag ska vara helt ärlig. Jag är väldigt förvirrad. Jag är nog mer förvirrad nu än jag var innan jag tittade på det här klippet. Men och jag menar, om jag är förvirrad, hur fan ska då barn förstå vad det är som händer? Helt ärligt. Okej, okay. stopp. Här står det as a genderfluid person. I play this audio to see if I'm actually mask or femme for the day. Den här personen är gender fluid, eh, vilket jag tror det handlar om känslor. Att man identifierar sig som det man känner sig som just då. Att man kan hoppa fram och tillbaka från dag till dag, från timme till timme, från sekund till sekund. Eh, vad man känner sig som, om man känner sig som en man eller en kvinna eller inget av det. Eh, nu kan man tydligen sätta på en låt och så får låten bestämma vad du ska identifiera dig som den dagen. Det är ju väldigt intressant. Och jag tänker så här, hur kom du fram till vilket kön du är med hjälp av en låt? Kan det vara så för att hon sitter och rappar till låten nu, att hon känner sig som en man för att hon tänker att mannen är, eller att rapparen är en man? Eller är det så att hon har känt sig som en kvinna om hon fick för så sjunga slingan istället för att det kanske är en kvinna som sjunger låten? Men hur vet du att rapparen identifierar sig som en man? Och hur vet du att sångaren identifierar sig som en kvinna? Hur kan du veta det? Du har ingen aning om det. Och dessutom kan det vara så att du kanske lyssnar på rösten bara. Att han har en mörk röst så därför måste han vara en man. Men ni säger samtidigt att man inte behöver vara en man bara för att man har en mörk röst. Man behöver inte heller vara en kvinna bara för att man har en ljus röst. Man kan vara en kvinna med en mörk röst. Man kan också vara en man med en ljus röst. Eller hur? För det är så som ni säger. Ändå sitter det här och påstår att du kan få en låt avgöra vilket, om du är maskulin eller feminin den dagen. Bara för att kanske mannen kan ha mörk röst och så vidare. Men ändå ser det, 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 det här ni tappar mig och jag blir så här, jag fattar inte vad fuck är det som händer med den här fucking världen och vart fan är vi på väg någonstans? När man inte ens får se till sina barn att det finns två kön utan att de ska ta dem ifrån dig. What the fuck är det här? Jag vill börja med att be om ursäkt för att jag eh, eh, överreagerade. Och jag kan förstå att väldigt många människor tar åt sig och det är inte okej. Okay. Eh, jag ska ändå vara seriös. Jag är en YouTuber med väldigt mycket följare, jag har en influens. Inte en influensa, utan jag har en influens. Alltså att jag influerar väldigt mycket människor, vilket innebär att jag måste bete mig moget. Och jag får alltså inte vara mig själv. Och jag får inte bli upprörd. Utan jag måste helt enkelt bara vara väldigt lugn och sansad. Det här är helt normalt. Det här är inte konstigt alls. Världen är inte på väg åt helvete. Utan världen är bättre än vad den någonsin har varit. Vi kollar på sista klippet nu. We got transabled. Yeah, this one's really messed up. Physically healthy people who feel they should have been born disabled. A man in Great Britain cut off his arm because he felt like an amputee. A woman in North Carolina poured drain cleaner in her eyes because she felt blind. Guess what's next? A grown man posting an ad on Craigslist wanting a nanny because he identifies as a baby. You can't make this stuff up. Ridiculous, perhaps, but who's to say anymore if that's how he feels? If a man can be a woman because he feels like one, if a white person can be a black person because she feels like one, if a healthy person can mutilate herself because she feels disabled, if a grown man can be a baby because he feels infantile, where does this end? Can a child be an adult because she feels like a grown up? Can a teenager buy alcohol because he identifies as over 21 years of age? Can a grown man attend kindergarten because he identifies as a six year old girl? Can a child spend the day at doggy daycare instead of school because the child feels like a canine? If not, Det här måste nog varit den viktigaste frågan på hela dagen och den viktigaste frågan i den här videon. För precis som hon säger, om det nu är så att en 15 åring känner sig som 25 får hon inte då gå in på krogen för att de identifierar sig som en 25 åring. Om det nu är så att en 40 åring identifierar sig som en 5 åring ska inte han få gå på förskolan då med andra barn? Om det är så att ett barn identifierar sig som en hund borde inte det barnet få vara på en hundrastgård istället för att vara i skolan och så vidare? Och den viktigaste frågan av allt om inte, varför inte? Kommentera nedanför så hörs vi i nästa video. Ha det så bra. Peace.